Har vi här nu då, beräkna värdet av uttrycket. Har vi x upphöjt till 2 minus 5xy, dividerar med x plus y. Då x är 6 och y är lika med 4. Så har vi a där. Så 6 upphöjt till 2, så tar vi 5 multiplicerar med 6 multiplicerar med 4. Okej? Så x och y har ju glapp deras värde. Och sen 6 är därmed 4. Så har vi 36, så tar vi med. Då blir det 30 multiplicerar med 4, så har vi 120. Dividerar med 10. Så har vi 3,6, så tar vi med 12. Så har vi 10. Åtta komma fyra. Tänkte på. Ett annat sätt att ni kan göra här är ni naturligtvis ni kan räkna här. Så har vi 36 och 3 med 120. Då har vi 84. Negativ 84. Ja, just det, negativ där också. Dividerar med 10 så får vi 8,4. Och det är också negativ. B. Då har vi negativ 2, så har vi negativ 2 och upphöjt till 2, så tar jag med 5 multiplicerar med negativ 2 och sen y är 5. Aha, varför skrev jag y där? Y är 5. Dividerar med, så har vi negativ 2 och därmed 5. Då har jag 4 där, negativ negativ, då blir det positiv, så är det 25, 50, dividerar med 3. Då har jag 54, dividerar med 3. Då har jag 1, det är 24 där. 18 ska det vara.